Då säger vi good hello och välkomna till Filmsnack. Jag heter Kalle. Jag heter Johan. Och jag heter Johan. I dagens avsnitt ska vi prata om Wonka. Wonka. Willy Wonka. Willy Wonka. Precis, det är bra att säga bara, det. Precis. Den mest kända av wonkor. Yes, liksom. Den wonkigaste av wonkor är Wonka. Anyway, innan vi börjar prata om Wonka ska vi självklart säga att det finns på YouTube. Där ni kan prenumerera vår kanal. Jep, jep, kul att se att ni lyssnar på oss där och kommenterar. Det är alltid roligt att läsa era kommentarer och sådär. Är det första gången ni hittar till vår kanal så glöm inte att prenumerera, gilla och dela och allt det där roliga. Det är det enda sättet vi kan växa på och vi är som alltid evigt tacksamma till er som gör det här för oss varje vecka. Ni är vår fantastiska bas, så tack för att ni finns där ute för oss. Base. Base. Love it. Annars är vi på fejan, Spotify, Instagram, Soundcloud, X, iTunes, Bush. Du glömde någonting. Jag gjorde det. Jag kände att jag inte glömde någonting. Jag kände att du glömde någonting. Jag kände att det var allt. Det var allt. Kan ha varit allt. För du sa X och inte Twitter. Precis. Så kan ja, det var allt. Anyway, ni vet var ni ska följa oss. Så låt oss för guds skull börja prata om Wonka. Wonka Wonka. Wonka Wonka. Är ni Willy Wonka-fans? Ja. Jo, men alltså, så här, för att ja, när Charlie and the Chocolate Factory kom ut 06 eller vad nu kom ut, Tim Burton och Johnny Depp, då tyckte jag den var jättebra. Och sen så såg vi Gene Wilder-filmen från 70-talet långt senare och så tyckte jag den var helt amazing. Och sen såg jag om Charlie and the Chocolate Factory och jag tyckte inte alls den var bra. Hey. Och så liksom, och sen så jag gick in med denna lite så här försiktig, för att, som sagt, jag var inte jätteförtjust i Tim Burton-versionen men gillade originalet mycket. Och sen när jag då fick reda att detta skulle då vara någon slags så här prequel till 70-talets versionen. Ja, lite origin ja, precis, story för Wonka. Så blev jag lite mer taggad. Sen som sagt, Paul King som har regisserat den här filmen är ju regissören av Paddington 1 och 2 som är liksom en mästerverk båda två. Så jag blev mer excited. This movie, it's a good time. It's a rolig, charmig, liksom så här magisk musikal, ska vi säga. Vi också säga. Precis. Det är ju viktigt att detta är ju en musikal. Ja. Och det är en film för de lite yngre i publiken också. Och så. Jag tyckte faktiskt väldigt mycket om den här. Alltså jag har också, alltså Wonka, man känner ju till Kalle Chokladfabriken, vet jag. Jag tror när jag var riktigt liten så undrar jag inte om det var en sån här julkalender som var, alltså just från boken idag, Roald Dahl såklart. Så jag tror det var första jag kom in på och sen läste jag boken och så. Men sen så, jag såg också Tim Burtons version. Och jag, för vi har ju pratat gott om Tim Burtons film här och så, men just den fastnade inte hos mig, utan jag kände att det var liksom någonting som hände med Tim Burton, att han gått över till, det är så mycket det här digitala, visuella på något sätt, och det har inte riktigt det där hjärtat och så på något sätt. Jag tyckte också den tappade bollen lite grann och så här. Och sen så såg jag denna ganska nyligen och jag tyckte om den, för jag gillar, alltså, jag tyckte Timothy Chalamet här i huvudrollen är bra, han är charmig och rolig och han har lite den här Gene Wilder-stilen, lite den jargongen och sådär. Så efter jag sett den här tyckte jag att det var en trevlig barnfilm som jag tror går hem hos flesta familjer när man ska se någon film. Och så här. Men så fick jag ju sätta mig i skamvrån, för jag hade ju inte sett original från 72. Alltså, det finns väldigt kända scener i den när de åker den här tunneln och grejer. Och så och det händer rätt mörka grejer i den och sådär. Så de kände jag till mig till, men jag skäms, jag har ju faktiskt inte sett original. Så efter jag såg denna så såg jag original direkt efter. Så att det var lite roligt att få en sån double feature den kvällen, och jag tyckte väldigt mycket om den från 72. Ja, den är, det är den bästa. Ja, och Gene Wilder är så jäkla bra i huvudrollen där och så. Men det gjorde också, jag fick lite mer respekt för den också som en bra liksom ursprungsberättelse här, hur var Wonka kommer ifrån och hur han ska liksom tillverka sin choklad. Och när man ser båda de filmerna, alltså man blir ju så sugen på choklad. Jag vill ha choklad hela tiden. Så här, jag kan relatera till han polismästaren i denna film som bara blev större och större under hela filmen. Tydligen var det samma behind the scenes, att de åt sjukt mycket god choklad under hela inspelningen. Regissören ska ha gått upp så här 50 pounds också, liksom, bara under inspelningen. Ja, men det är kul, men du säger, du fångar ju filmen det här lite fantastiska och sen så, alltså musikallåtarna funkar kanske inte de mest minnesvärda så där. Jag tycker att originalfilmen har ju många klassiska låtar där, och vissa av dem kommer ju tillbaka
tillbaka i den här nya. Mm. Så. Men överlag så bara uppskattar jag när det kommer en barnfilm som är välgjord. Mm. Och sen musikal är också en ganska udda genre idag. Det är inte så ofta vi får honom. Men som inte bara är kanske en dum barnfilm för kids, utan det är ändå ett hantverk i det här. Mm. Jag tycker vi har ett bra cast och hela produktionsdesigning, allting ser bra ut i den här staden och alla miljöer och som sagt trevlig musik och känner mig är ju, han visar sig mer och mer kompetent i roller och så tycker jag. Han bär ändå det här ganska bra och man rycks med i storyn och man vill ju att han ska lyckas få igång sin chokladfabrik. Precis. Och vi får lite bakgrundsstory till han och hans mamma, hur han växte upp och så här och bara bra casting överlag, speciellt Hugh Grant här som en umpa-lumpa. Precis. Är ju lite, vad är det kontroversiellt att kasta han som det? Jag vet det var inte. Ju lite det, alltså mot riktiga umpa-lumpor. Ja, precis. Real short people. Nej, umpa lumpa så är alltså riktiga. Det är ju de som bara liksom, hej. varför Atali liksom, med Hugh Grant. Mm. Vi måste ju åka till Umpaland och whatever. Jag gillar att jag fick se Umpaland i den. Men jag kan tänka mig att det var lite kontrovers. Jo, men jag har för mig att jag läste att det var lite. Men jag tyckte han var väldigt bra som en umpa lumpa faktiskt. Tyckte han var ganska rolig och påminner rätt mycket om dem från originalfilmen och så. Ja. Så att, jag gillar ändå att man fick lite bakgrund till det och det var ändå före jag såg originalet. Så att, men good time, jag gillar det. Jag tycker att man får ändå tänka på att Umpa Lumpas är ju ett alltså, fiktiv ras. Det är ju inte liksom, även om de gestaltas av korta människor, men de är ju inte alltså, våra korta människor i vår värld, utan det är ju liksom fantasivarelser. Det är fantasivarelser, jag menar vem som helst bör kunna, kunna spela dem. Jag tycker också väldigt mycket om den här filmen. Alltså Paul King, alltså han förstår hur man gör alltså filmer riktade till barn och vuxna ändå. Liksom. Alltså jag tycker ändå att han fångar det här, att han ger alla någonting. Mm. Ett barn kan titta på den här och se de så här whimsical liksom, numrerna och färgerna och liksom allt det där roliga. Men där finns ju ändå ett djupare budskap om familj och allting sånt där som liksom kanske yngsta människor absolut inte kommer att tänka på. Liksom. Nej. Och han har en visuell stil som är väldigt tilltalande för alltså, någon som kan någonting om så här konst. Och liksom så här. Alltså, han leker ju med mediet liksom, på olika sätt. Och även i denna, även om jag föredrar hur han gör det i Paddington-filmerna, så tyckte jag ändå att han fick in det i den också på ett snyggt sätt. Ja, båda Paddington är ju alltså 10 av 10, tycker jag. Jag tycker de är underbara. Ska han göra den tredje som kommer nu? Nej, tyvärr. Nej. Men han är, och de har bytt ut mamman också. Jag tror han är producenten då på den. Men nej, den kommer inte vara lika bra. Men vi får se. Nej, för de har ett enormt hjärta, de filmerna. Alltså. Mm. Och de måste vi också podda av, det har vi inte gjort. Men som sagt, alltså, Timothy Chalamet, jag tycker han, som du säger, jag tycker han alltså, är jävligt bra. Alltså, från Dune och liksom framåt har han bara fortsatt imponera på mig. Och jag tycker han är väldigt rolig i den. Han har bra komisk timing. Och jag uppskattar det väldigt mycket liksom, och bara så här, han är väldigt så här, versatile med att han kan vara ändå den här Paul Atreides action liksom grejen och ändå en gentle, rolig karaktär som och det Wonka, kändes liksom. Hans quirkiness i den här rollen kändes mer naturligt, alltså det kom från honom versus då Johnny Depp som man typ bara så här, alltså han tar det han tog det steget längre och det kändes liksom bara konstigt och creepy och det kändes alltså väldigt så här, att det är Johnny Depp som bara tramsar sig liksom. Alltså good morning Starshine. Yeah. The earth says hello. Mycket bra. Den roligaste repliken från Burton Alltså jag kan säga, jag har bara sett Tim Burton versionen på bio när den kom. Oj. Och sen har han inte sett sen dess. För jag var inte så förtjust i den, kan jag säga. Nej men det är så rolig casting. Gillar jag Olivia Colman, är alltid bra också. Oh, som Mrs. Scrubbit här. Jag gillar hela deras Scrubbit-verksamhet och deras låtar. Tyckte jag var lite roligt hur de Wonka fick slava där för att få ihop lite pengar och för att ha sitt boende medan han skulle ha igång sin verksamhet och försöka starta sin chokladfabrik och så. Men ja, men rolig kul sen, sån här skurkaktig roll och så.
Och sen han krigar Michael Caine som den här polischefen som var en rolig visuell gag att han älskar choklad så mycket. Han mutas av de här tre som då de andra som skapar choklad. Sån här som chokladkartellen. Chokladkartellen, precis. Och att de mutar honom med choklad tycker jag är jätteroligt. Ja. Att han har bara, det är bara det han vill ha. Liksom. Ja. Och att han gradvis bara växer och växer och växer tycker jag är jätteroligt genom hela filmen. Men han, Tom Davis som är då Bleacher som, ja, Olivia Colmans partner. Ja, jag tycker båda de två är väldigt roliga och de har en väldigt bra kemi. Och jag tycker att han, Tom Davis också enormt mörk, rolig, bra röst. Ja, men det har han. Allt han säger blir kul. Alltså, jag vet, det var roligt. Det var roligt att de hade lite romans också i storyn. För att han skulle vara en sån Bavarian gentleman eller någonting. Just det. Prins. Ja, prins. Precis. Så det tände hon på till igen. Så det var väldigt kul. Jag gillar ju skurkarna i den här filmen. Alltså man, oftast i filmer så klagar man på att skurkarna är så här cartoonish. Men i denna så var det exakt det som funkade för mig. Att de var så sjukt cartoonish. Och liksom allt de sa var liksom typ så här, liksom så här in i, och en kan inte höra ordet poor utan att typ så här spy typ och så här, och liksom så här, alltså det är så sjukt roligt varje scen de har när det ska vara liksom så här liksom mustache stroking och typ så här. Ja, det funkar ju en barnfilm. Hilarious. Det är så, det funkar ju en barnfilm, och det är roligt med överdrivna skurkar i barnfilm. Det var han Matthew Bainton som du menar som inte kunde höra ordet poor, att man var fattig så började han kräka så. Måste göra en shoutout till min PT här, för jag lånade en serie av henne, en brittisk serie som heter Ghosts, för er som kollar på den. Och detta var en liten ghost reunion faktiskt, alltså en massa skådespelare, och det, jag tror det är en sån här humortrupp eller någonting som är med, som var lite mindre roller i denna. Så gillar ni Ghosts så kolla in den här, för att det är en massa av dem i rollerna. Så måste vi lyfta Patterson Joseph. Ja, då, som han är hilarious. Han är jätterolig. Som Slugworth. Och han är ju med i, alltså, i The Leftovers, som är alltså en briljant bra bra karaktär. Just det, fan. Säg Leftovers om du inte har sett Leftovers. Så det är väldigt kul, för där visar han också att han kan vara väldigt rolig i denna filmen. Och han är ju väldigt allvarlig i The Leftovers. Så det är som sagt jävligt bra igen. Och sen Matt Lucas som är ju klassisk brittisk komiker, lite så här för skurkan. Och sen har vi Jim Carter också som är och skrubbar nere i källaren. Och det är alltid vi som är stora Downton Abbey-fans. Han är så mysig. Nej, men så här, kul casting. Det är mycket det som lever upp det också. Det är inte bara fokus på Wonka, utan vi har lite olika karaktärer som driver det också liksom, som jag kan gilla. Och sen har vi då Noodle, alltså spelad av Calla Lane här ju. Och det är ju alltså, the kid, the main kid in the story som Wonka då tar. Jag tycker hon gör ett väldigt bra jobb också. Absolut inget att klaga på. Ja, vi förstår ju också att hon liksom hamnat på gatan och vi vet inte med hennes familj. Ja. Så det går också bra upp med Wonkas bakgrundsstory liksom, med sin mamma och så vidare. Och så alltså det är snyggt. Jag gillar hur hans mamma hade skrivit den här Wonka-stilen på. Alltså, jag gillar liksom var allting kommer ifrån lite grann. Så där tycker jag är roligt och, med chokladen och så. Ja, men som sagt, jag kan hålla med om, jag kan inte jättemånga låtar som alltså fastnar direkt så. Liksom. Men jag vet inte, jag tycker att den här, alltså, men nästan teamlåten, för de sjunger den mer än en gång, den här There's chocolate and chocolate den tyckte jag var väldigt rolig. Och Scrub-låten fastnade också hos mig. Så där finns ju definitivt att hämta, även om alltså så här, sen är ju bara alla andra alltså bara väldigt bra liksom, och passar till storyn och allting sånt ju. Så att, och sen får vi ju som sagt när den här som Gene Wilder sjunger i Pure Imagination är ju väldigt fin. Och sådär, och ettan hade ju originalt och sån här The Candyman som är ju jättepopulär och så också. Så att, men ja, det fanns lite magi i den här filmen tycker jag. Och sådär, liksom, och alla, alltså, inte bara låtar, men även nummerna kring låtarna. Lite dans och lite grejer. Det funkar, det är en musikal. Men man måste gå in med att det är en musikal, så man inte bara chockar när man börjar sjunga i den här filmen. Och det var ju lite det som var grejen, för de marknadsförde inte den här filmen som en musikal. Ingen av trailern som har visat att det var en musikal. Ingen vill se musikal. Och
tyvärr så var det ju så att många blev besvikna för att det var en musikal. Men det hade man lite kunnat liksom, räkna ut. Alltså originalet är ju en musikal. Och även om Tim Burton-versionen inte är en renodlad musikal så är det ju musiknummer i det. Han gjorde ju så här att när alla barnen försvann så gjorde ju Umpa-Lumpas en låt. Liksom. Så att även så var det ju mycket musik i den. Så man borde ju ha räknat ut att ett musikelement skulle vara present i alla fall, tycker jag. Men det är ju inte många unga som absolut inte har sett. Nej, så är det ju. Nej, kanske varken av dem liksom. I för sig. Jag kan vara lite så här mot denna. För att ja, men jag bara tänker också, vi pratar mycket just om kids och så här, att de har svårt att hålla fokuset längre. Och så här, den är nästan 2 timmar lång och det är lite musikal och så här. Jag vet inte om vissa, alltså pallar de det här? Alltså den är relativt lång, det är mycket musikal och grejer och så. För det är en väldigt fint gjord film liksom. Jag bara tänker självaste målgruppen, om det räcker det för kidsen eller blir de lite uttråkade. Jag vet inte, bara en tanke. Jag har ingen aning. Jag känner inga barn som har sett den. Så jag kan inte ask. Måste tvinga några barn att se den här filmen. Sit down, kid, watch this movie. Nej, men bara en tanke liksom. För att jag vet, musikaler så går inte hem hos alla. Och längden i sig kan också vara liksom problem. Alltså jag tänker från de riktigt små kids. Ja. Bara en tanke, jag vet inte. Men jag har ändå sett den här 2 gånger nu. Jag tycker ändå att, alltså, som sagt, jag tycker den är jävligt mysig. Det är väl ingen sån här film jag direkt går och tänker på. Alltså så, men sen så har jag samtidigt, alltså jag har inte jättemycket att klaga på den heller. För jag tycker den är liksom riktigt tajt gjord. Den är alltså, bra gjord, rolig, underhållande, bra message, bra låtar. Visuellt sett är den riktigt bra skådespeleri. Snygg på 4K. Det som jag kanske vill, eller så här, men igen, hur mycket kan man klaga? Det är väl i så fall att manuset är ganska förutsägbart. Ganska liksom så här, man kan räkna ut lite vad som kommer att hända. Den är väldigt så här klassisk i sin i sin liksom så här. Men det är väl typ, det är väl också att man vad man vill ha liksom. Bestämmer jag en burgare och får en burgare, då blir inte jag ledsen för det liksom. Då äter jag min burgare och är glad. Men liksom, och det är väl lite så här Wonka, man vet vad man vill ha liksom, och så får man det, och så är det trevligt. Jag tycker det är, pratar vi spoilers? Vi kan gå in i spoilers. För mig så lyfts filmen väldigt mycket just mot slitet. Alltså jag tycker att filmen är trevlig och rolig och typ så här och så, men just de sista typ så här 10 minuterna, en kvart, den sista där tycker jag den bara liksom så här skjuter i höjden av hur mycket jag tycker om den liksom. Alltså just, kan vara för att den rappar upp på ett väldigt bra sätt. Jag tänker på, alltså, det här meddelandet från hans mamma i chokladen. Ja, att liksom, så att det är liksom inte chokladen som är the magic, utan vem du äter den med och liksom så här. Det är väldigt fint. Och just att de kör den här Pure Imagination och han bygger sin fabrik och liksom typ så här. Det är ju det man vill se. Jag hade jättegärna sett en uppföljare på den här, alltså Kalle-chokladfabriken igen, fast med då Timothy Chalamet som Wonka. Hade varit väldigt trevligt att se faktiskt. Det hade jag inte alls tagit med till. Det var bra om hon Sally Hawkins som spelar hans mamma också. Bra casting där, hon är den här varma moders. Paul King har ju sina people som använder. Det ser man ju många i de här små karaktärerna. Alltså han är security guarden till exempel. Han är ju med i båda Paddington också. Simon Farmer. Han är också från Ghost, säger han för den delen. Han är också en sån Ghost-godis. Han är ju liksom med i både Paddington 1 och 2 också. Liksom. Och sen tyckte jag var kul att se Rowan Atkinson här igen. För det, man ser inte han så jätteofta nu när han är lite till åren. Han var så rolig som den här Father Julius, den prästen. Och så och gillar de här munkarna stod och sjöng om choklad och grejer. Alltså den här gregorianska stämmor. Det märkte jag först andra gången jag såg det var inget jag registrerade första gången. Så jag bara, vad är det de sjunger där bak? Liksom det är faktiskt bara det är sjukt fall alltså. Ja, nej, men som sagt, den har ju roligt den här filmen. Alltså, det är, återigen, det är sällan vi får så här välgjorda bra filmer. Alltså, den är nice. Den är nice den här. Jag tycker den är nice. Jag gillar hur de så här, menar, Apocalypse. De leker med jag tycker det är väldigt påhittigt och roligt liksom. Det är coolt, coolt. Och, nej, som sagt, Hugh Grant, jag tyckte han var bra som Umpa Lumpan. Jag gillade att han gjorde sin dans och vi fick klassiska Umpa Lumpa-låten. Det saknar man i Tim Burton. Bara, nej, jag börjar dansa nu. Liksom. Det är inget som kan stoppa min dans. Och han försökte hela tiden stjäla choklad från Wonka i början. Och så, och sen är det lite teamwork där. Och så här. Och, ja, nej,
Jag hade gärna sett att han hade, alltså, så här, mer sekvenser när han gör choklad. För att han, de är så magiska och roliga, de chokladen han gör. Mm. Jag hade gärna sett lite mer av det. Att, alltså, för det är ändå det han vill göra, det är det hans dröm är. Jag hade, att de kanske hade fokuserat lite mer på det och lite mindre på... Alltså B-storyn är ju egentligen hon. Jag tappar Noodle. Noodle. Precis. Jag har tagit bort lite från det och fokuserat lite mer på Wonka-karaktär. Och liksom det han gör hade varit spännande. Ja, med. Det är så att Wonka hamnar lite i baksätet. Ja, men han, jag tycker det. Kanske. Ibland så gör han alltså lite. Jag kan hålla med. Ja, så att jag hade kanske omarbetat lite. Men som sagt, I recommend anyway. Jag gillar den här portabla arbetsstationen han hade, den här praktiska och lite och så. Han är ju magisk, han har ju sån här grejer, alltså endless bag och allting. Och massa så här, har mycket sånt här, så det är ju en rolig, och de gör inte så mycket, alltså... Nej, men det är som Paddington, ja, att han är en talande björn, precis, det är ingen som gör något väst om det, det bara är det som kind of bear over there. Ja, liksom, och så, det var så här, ja. Och det är lite kul, alltså... Att inte... För det är ingen som reagerar på att han gör typ en choklad som får folk att sväva. Folk bara, ooh, that's normal. Marshmallow. It's magic chocolates. Jag gillar låten i början också när han, alltså, så här, sjunger att han kommer till staden med sina pengar. Och så, tappar så dem, bara går de ner hela tiden och så bara sjunger, nu har jag bara så här, tre pengar kvar. En av dem han tappar, den ner i The Storm Drain, det är ju den pengen som Charlie hittar i originalet sen. Right. Nice callback. Det var faktiskt en grej som krockade, om jag ska vara extremt kritisk. För de berättar ju Gene Wilder originalet förklarar Oompa Loompa som att det där kommer ifrån, Oompa Loompa Land. Att det är som ett ödsligt land och det finns massa farliga och så här, och det är nu mer sån här djungelö. Så där ska det vara den mest löjligaste människan någonsin som krockar. Men det tror jag de tog också mer från Burton-versionen, för man får ju se det i Burton-versionen också, och det är det också vara. Djungel och typ massa. Så att de kanske... En rest därifrån. Ja, precis, att de kanske håller kvar det. Ja, men den har man ju, och det är viktigt. För jag menar, det är ju mycket det som gör att originalet från 72 funkar också. Liksom. För att, men det är mycket Gene Wilder som lyfter hela den filmen. Och det är så mycket spontan dialog i det och spontana reaktioner i den och så här originalet. Men den är... Nej, men det är en värdig prequel. För det tycker jag. Det är det vi klagar lite på Furiosa och så vidare. Och så här. Så det är kul när man ser de som känns att de passar in liksom sådär och ge något nytt lite grann och lite sånt också. Definitivt. I'm all satisfied. Som sagt, jag hade gärna sett en uppföljare. Jag vet inte hur den här gick. Nej, jo, men det gick ändå. De hade en budget på 190 någonting och den spelade in över 600, så den gick ändå. För det är väl en ren filmisk skapelse. Alltså, jag menar, finns det en musikal som heter Nej, för det är ju riktigt coolt. Så liksom, 125 miljoner budget och den spelade in 632. Så det är bra. Den gick ju allt absolut plus. Stand corrected. Så det är bra. Jaha, mina herrar, har vi någonting mer att tillägga om Wonka den här afton? Jag tror inte det. Good time. Ja, trevlig. Se till att ha lite choklad hemma när ni ser den, för ni kommer att bli sugna på choklad. Det är helt rätt. Så man inte sitter och suktar för ingenting. Liksom. Chocolate. All right. Men då ser vi när jag har lyssnat på Filmsnack. Jag heter Krille. Jag heter Johan. Och jag heter Johan. Vi hörs en annan gång. Tja! Tja! Tja!